Inte de förstår vad systemet och pengarna är istället för bara vad pengarna gör. Ja. Ni har ju ändå en roll att fylla i det. Ja. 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 Men blir det för bråkigt då på redaktionen? Jag tycker att skriva är jo, men jag vet inte. Alltså, det är ju ändå monetärmekaniken. Vilken, vad den för med sig implicit som styr det. Utvecklingsriktningen är ju ovillkorlig. Det kunde ju aldrig blivit på något annat sätt med det här systemet. De visste att det var skuldmätt, att de hittade på nya finansiella instrument eller verktyg, ingenjörskonst, för att mätta eller likviditetsförsörjning, rekommendera räntekostnaden. Det är samma sak gång på gång på gång. Och nu är det jättemycket finansiella skulder. Och det här går inte att reda ut. Men varför inte tala om vad så här är? Det här är monetärmekaniska problem. Du kan inte ha enskilda vinstmaximeringsintressen som skapar det allmänna betalningsmedlet. Det är omöjligt. De har helt fel motiv för att skapa pengar. Ja. Sitter de skär emellan på, och som en tullstation, ja, då får de allting på slutet. Kanske titta närmare på det. Ja, ta gården då.